Tjena, tjena. Hejsan. Ja, tack. Och vad var det där? Medlemskortet. Bara kan man bli medlem? Ja. Man kan vara ideell. Om jag vill så kan jag hålla på och bli konduktör och köra sådana här sen. Ja. Jag var nära på att bli, men sen kom folk iväg. Vi spelar omkring. Jajamän, så. Tack. Jag vet hur de där handlåsen åker. På nästa hållplats Nybroplan, Nybroplan nästa. Thank you.
hållplats Djurgårdsbron. Djurgårdsbron nästa. Några avstigande Djurgårdsbron. Men här kan vi inte vara den här då. Nej, det kommer den här korven. Det var i Skåne när jag var liten, så åkte vi med paketen som stod där. Jag tror det är det. Ja, det är det. Cafévagnen. Vi kan ju åka med den också, men vi kan ju inte åka med själva cafévagnen. Nej, vi kan inte åka med själva, men vagnen före. Mm. Nej, det är ett museum. Man kan titta på järnvägen. Ska vi ställa oss där bak? Varför då? Filma bak. Det tycker jag är bra här. Sitter så skönt. Jag firar för Djurgårdslinjen fyller 25 år. Djurgårdslinjen har funnits i 25 år. Så. Ja, de här gamla spårvagnen brukar vara vila på vintern. Så från mars har den kört på helgen och nu ska den köra varje dag. Jag tror det är en rolig reklamkampanj för att man ska byta ut sina gamla scener. De efterlyser alla gamla scener. Vi måste göra det, för annars kommer den att bli en bur. Ska vi gå in på nordiska sen? Nordiska? Då är det bäst att du byter ut den. Så egentligen.
Det är riktigt fram. Det var en framför oss. Det gör.